15. Oj, oj, oj. Det är dags, det är dags, det är dags. Och då har jag skrivit en liten vers här, Måns. Ja. Är du med? Ja. För sista gången den här säsongen har klockan slagit 1:15. Röj en plats med plats för två. Finn en partner lika så. Höj volymen, stega på. Det är dags för 1:15 dansen. Gör upp till en dans, gör upp till en dans. Här har du musiken så tar du din chans. Gör upp till en dans, gör upp till en dans. Ta vännen i hand och gör upp till en dans. Vad gör man i Stuvsta? Det har vi pratat om. Det har vi frågat oss. Mm. Och jag sitter faktiskt inne med svaret. Man spelar i orkester. Hur vet jag då det? Ja. Jo, idag ska vi faktiskt dansa till orkestern Stuvsta Blås. Tro det eller ej. Till sin hjälp har Stuvsta Blås sångerskan Kerstin Aulén, som vi också dansade till förra veckan. Ja. Och återigen är sången skriven av hennes äkta make Peter Himmelstrand. Mm. Sången är från 1971 och är en framtidsprofetia om hur världen kommer att se ut år 2002. Som kompar en ny så funkade favorit, nämligen Kerstin Aulén. 1971 var året. Det var samma år som Federationen Förenade Arabemiraten utropades. Det var 19 år senare som alla i Schweiz, det vill säga alla inklusive kvinnorna, fick rösträtt. 1990. Så funkar det. La, quing, quing, chili, chili, quang, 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 chili, quing, chili, quang, quang, quang. I P3.